Narkotikapolis Jonas Berg, du är alltså ledare för den insatsen där en storskalig dopingfabrik avslöjades. Hur gick det här till? Det hela började ju tidigt 2015 när vi fick en underrättelse om att en 37-årig man här i Helsingborg hade beställt en större mängd mindre glasflaskor, så kallade vialer. Och det är ett vanligt emballage vid tillverkning av anabola steroider. Och det ledde till att vi påbörjade spaning mot den här mannen. Efter en tid spaning slog vi till mot den här 37-åriga mannen då och kom in i den här industrilokalen på Bredgatan. Och det som mötte oss då var ju en fullt fungerande fabrik för tillverkning av anabola steroider, såväl i vätske som tablettform. Det pratas om ett av de största tillslaget i det här sammanhanget som gjorts av svensk polis när det handlar om anabola steroider. Absolut, 1,3 miljoner enheter anabola steroider, vilket motsvarar då kanske ett gatuvärde på 4,3 miljoner kronor. Så att väldigt stort. Vilka är kunderna? Det har vi inte tagit reda på i det här ärendet. Dels för att vi inte har kunnat, dels för att vi har valt att avgränsa ärendet där. Och vilka är de här två männen som nu står åtalade för grovt dopningsbrott? Ja, man skulle kunna säga att det är två vanliga helsingborgare, men den ena är en 37-årig man, för tillfället arbetslös, familjefar, tidigare ostraffad, som bland annat arbetat som tolk. Och den andra då är en 36-årig man som också ostraffad familjefar, som arbetat som egenföretagare i elbranschen. Även om det här beslaget, tillslaget, sticker ut i omfattning, så är det inte första gången det görs större beslag av anabola steroider i Helsingborg. Varför just Helsingborg gång på gång? Ja, vi har ett väldigt intensivt arbete mot detta. Det är ett folkhälsoproblem, det är olagligt och det är en viktig inkomstkälla för den grova organiserade brottsligheten. Och därför så har man i Helsingborg riktat särskilda resurser mot detta. Anabola steroider är inte någon hälsokost från början, men här har det alltså tillverkats, som du säger, i en smutsig miljö av glada amatörer. Så vad är det kunderna har tryckt i sig? Ja, det borde nog de själva också fråga sig, för det här är ju som sagt en ohygienisk miljö, personer utan kunskap, och utredningen har också visat att det inte har varit den mängden verksam substans som etiketten har angett. Personer som helt enkelt valt att profitera på andra människor.